god afton. Gustav Vasa och Vasaloppet är väl två saker som har gjort Mora vida känt. På söndag är det dags för Vasaloppet igen. Det är det största genom tiderna med nästan 7000 deltagare. Men det är inte bara Morakamraterna som svarar för sitt största evenemang genom tiderna. Också Sveriges Radio satsar som aldrig tidigare i en direktsändning där ni har chansen att följa Vasaloppet nästan från start till mål. Så därför åkte fotografen Lennart Österlund, Åke Brolin och jag upp till Mora och Sälen för att titta på Morakamraternas och Sveriges Radios förberedelser. Startade man löparna med en tut i luren när man 1922 premiäråkte Vasaloppet mellan Sälen och Mora. Då var det 117 stycken som ställde upp, ett på den tiden manstarkt koppel med Särna Hedlund som det främsta namnet. Det var inte så få som redan då trodde att många av löparna skulle ta två dagar på sig på vägen till Mora, men det skulle bli en annan fart än man tänkt sig. Detta fastän Särna Hedlund spanade på legendarisk snabbåkaren Stråle Lars Eriksson, Mora-favoriten, och han i sin tur på Lindberg från Norsjö och Dala-Järna-åkarna Axel Israelsson och Algot Eriksson. Och man kontrollerade så till den milda grad att man inte märkte att en ung herre vid namn Ernst Alm stack ifrån hela kopplet. Det var ospårat hela vägen från start till mål, och mellan de uppkörda forvägarna var det fritt vägval för löparna, och man trodde säkert att man skulle hinna ikapp Ernst Alm. Och vid matkontrollerna tog man tacksamt för sig vad de upppassande kyparna hade att erbjuda. Och en av de matfriskaste var Strålars, som hade namn om sig att äta hellre än att vinna. Den här gången kom han åtta. Det är han som står längst bort i bild och tar för sig. Ja, Strålars, hur var det att åka skidor när det första Vasaloppet gick? Ja, det var besvärligt. Dåligt spår. Ni hade inte alls likadana skidor på den tiden? Men jag hade bara sardinskidor och löpskidor. Och de var betydligt längre, och det var längre stavar också? De var väl en 10 fot. Använder ni er utav samma slags skidor, samma slags stavar i hela er tid som skidkung i Sverige? Jag vill aldrig vara någon skidkung. Nej. Men nog var ni en av de legendariska skidåkarna här i Dalarna på 1910-talet. Ja, nog kan det hända. Varför inte tränar jag som de gör nu uppe i tiden. Jag tränar ingenting heller förresten. Tränar ni ingenting? Nej, jag hade höst och tör i skogen hela veckorna och inte blir det ingen skidåkning. Tycker ni att dagens skidåkare är bättre än de skidåkare som var på er tid? Nej. Ja, de var väl tvungna att bli lite mer tränade. Vi var ju inte tränade någonting där jag vet. Men när ni körde era tävlingar så körde ni med två stavar hela tiden i alla fall? Ja, det gjorde jag. Ja, jag åkte första tävlingen med en skidstav. Men det var solstävlingar. Det var många år före innan de började med skidtävlingar, idrottsföreningar. Ska ni ta och berätta lite grann för oss hur det gick till när ni åkte något utav era första Vasalopp? Ja, det är så länge sedan jag har glömt bort. Ja, det var mycket det. Det är långt mellan Sälen och Mora. Och så var ni inte så många som ställde upp och tävlade? Det var väl en många gånger, 40 stycken. I år är de 6800. Ja, men det var skidåkare. Det var inte bara sådana som åker nu, sådana promenadåkare som bara åker på det här roet. Inte åkte vi på det viset. Vi åkte riktigt som skidåkare ska åka, men det var ju skidåkare alltihop. Varenda in. Brukar ni titta på några utav Vasaloppen nu på senare år? Det är väl ingenting att se. Ja, det är väldigt roligt att se på hur de ser ut. Förstår de där som kommer som inte kan ha skidor. Det är märkligt av dem. Känner ni till någonting utav dagens Vasaloppsåkare? Och de senaste årens Vasaloppssegrare, till exempel Janne Stefansson? Ja, jag bodde där hos han ibland när jag åkte Vasalopp. Ja, och så nu har han vunnit 4 gånger. Han? Ja.
Ja, man var nyfiken och tittade på mig när jag var på skidor. Men det var ju bara en gång större än sådär, det var bara liten då. Och nu är han alltså de senaste årens stora ja. Vasaloppssegare? Ja, han blev det. Jag var där och fick upp honom när jag var det. Han blev det han skulle väl på åka han upp. Han var så intresserad av sig när jag var på skidor. Det kanske var det som var upphovet till hans karriär som skidåkare också. Jag trodde på det säkert. Men efter ett stärkande mål gick färden vidare mot ett annat och mer spännande mål. Ernst Alm hade helt plötsligt skaffat sig ett försprång på 4 minuter och det höll han. Och i Mora väntade Gustav Vasa och många, många morabor som hoppats få se strålar först i mål. Men där kom istället Ernst Alm. Och han gick i mål på segratiden 7:32:49. Blev vederbörligen hyllad och hissad, allt medan de övriga deltagarna strävade mot mål i den tävling som fadern till årets invigningstalare Anders Yngve Pers hade tagit initiativet till. Där kom Särna Hedlund på 5:e plats och där kom Strålars som redan i premiärloppet räknades som old boy. Han är nära 80 år idag, han blev 8:e man. Men Ernst Alm stod där glad och nöjd med den krans han fått av en dalkulla. Hon hette Therese Eliasson. Therese Eliasson var alltså den första kranskullan i Vasaloppets historia. Hur kom det sig att ni blev den första kranskullan? Ja, det var ganska egendomligt. För att det var, kranskullan var inte påtänkt, jag var inte förberedd. Så jag var inte intervjuad och inte på något vis förväg. Utan det var faktiskt så att när det är högtid och fest, då sätter jag på mig min sockendräkt. Då tycker jag att det blir fest. Och när jag skulle ut och titta på Vasaloppet så mötte jag 3 pojkar- idrottskamrater en liten bit ifrån, ja, några meter från huset där vi bodde då. Och sen sa de, hör du, ta hand om den här kransen, sa de. Ja, vad ska jag med den, sa jag. Ja, du ska hänga den, det vill säga kransen, om den som kommer först. Var ska jag stå då, sa jag. Ja, du kan stå vid klockstapeln. Så det, sen får du göra som du vill. Och så blev det en tradition. Så jag säger att jag blev kranskulla inte för idrottsprestationer och inte för ärftlig belastning och knappast för skönhet. Och så var jag gammal redan då. Men det blev dock en tradition och det är så, roligt. Så ni blev kranskulla för klädernas skull? Ja, det kan man säga. Ja, för att jag är riktig morakulla kanske också. Varje meter av Vasaloppsspåret kommer givetvis inte att kunna visas, men det blir säkert tillräckligt ändå. Allt vad Sverige har av så kallade OB-enheter har sänts upp till Dalarna där monteringsarbeten pågår sedan ett par dagar tillbaks. Ledningarna ordnas av Televerket som verkligen fått göra en insats inför det här loppet. 15 elektronkameror varav en i en specialutrustad helikopter ska se till att bevakningen blir fullödig. Hela Skandinavien, Västtyskland och Schweiz följer loppet och andra länder kommer i efterhand via Eurovisionen att erbjudas glimtar. En som normalt ganska ofta arbetar med Sportkvarten är förhindrad att göra det den här veckan. Anledningen är att han ska producera den enormt stora tv-satsningen från Vasaloppet. Lennart Hjelbe heter han och Lennart, är det här nu den allra största satsning svensk tv har gjort alla kategorier? Vad jag kan förstå så är det väl det. I varje fall vad det gäller sport och sändningar utifrån studion. Hur mycket folk är engagerade? Ungefär 90-95 tekniker. Och 5-6 människor från programsidan, så att säga. Vi brukar ju dela upp det där. Hur kan nu en enda producent sköta en sändning som omspänner hela 9 mil i sträckan? Det beror på det att han har väldigt god hjälp av många tekniska medarbetare. Dessutom att jag och Plex Pettersson som kommenterar för Sverige har en helikopter till förfogande, så att vi flyger helikopter mellan Sälen som är vår första sändningsplats och Eversberg som är den andra och slutligen Mora som är den tredje och sista. Det är alltså 3 enheter utplacerade. Det måste väl finnas en chef på varje plats förmodligen? Det finns det. Först har vi en som är chef över det hela som är teknisk ledare och det är Bertil Svan. Sen i Sälen är det Bengt Aspekvist som är Tom så att säga. Och i Eversberg Agne Elmström, i Mora Kent Segolsson och för helikopterkameran som vi hoppas ska gå bra har vi Åke Eriksson. Ja, Bertil Svan, riskerna är, var är de störst? Ja, det finns väl en otrolig massa punkter som det kan fallera på, men det tycker jag att vi talar om efter sen. Men det finns alltså risker? Massor. Om vi nu ser till kamerornas utplacering, om vi börjar i Sälen i starten, hur är kamerorna utplacerade där? Vi har en OB-enhet i Sälen och där har vi 4 kameror, varav den en är placerad 1 kilometer
ifrån starten vid vägövergången och den är länkad in till bussplatsen. Efter selen kommer sedan Evertsberg. Hur är kamerorna placerade där? Där har vi en mindre enhet och endast 2 stycken kameror. Och sedan om vi fortsätter mot Mora så har vi en stor enhet och 5 kameror. Lennart Hjälbe nämnde ordet TOM, vilket betyder Technical Operation Manager. Och det är alltså den som är teknisk chef för en OB-enhet. OB betyder för övrigt Outside Broadcasting och är en enhet som elektronkameror sänder utanför en studio. Oftast så är det 4 kameror inom en enhet och dessa kan med kabel spridas ut över ett område med ungefär 1 kilometer i diameter. När det gäller helikopterkameran kan den givetvis inte gå via kabel, utan då länkas bilderna från kameran till en länkstation och därifrån till den OB-buss varifrån alla bilder utgår. Årets upplaga av Vasaloppet har samlat 6857 anmälningar från över 1000 klubbar från 13 länder. Sammanlagt är 181 utlänningar anmälda. Årets siffra överstiger för övrigt fjolårets rekordsiffra med 1931. Och där hittar man veteraner som gör sitt 29:e lopp. Han heter Stig Bölling, medan bröderna Andreasson från IFK Borås har åkt omkring 20 var. Mer rekord. Man har aldrig tidigare haft så mycket snö som vid årets tävling, vilket betytt att man fått använda sig av en 7-tons caterpillar för att pressa och packa snön. Man har i veckor haft en 5-man stark spårpatrull som under Moranisses ledning skött spåret, och man har en reservstyrka på 50 man. Och på tävlingsexpeditionen har man haft 10-12 man sysselsatta. Tittar man på siffrorna finner man att hela tävlingen är ett ekonomiskt företag som rör sig med en omsättning kring 1 miljon, därav en vinst på 80-90 000 kronor. Men utgifterna är många. Man svarar för transporter, förläggning och utspisning. Den traditionella blåbärssoppan kokas i 9000 liter. Man bjuder på 600 kilo skinka, 1500 kilo potatis, 300 kilo morötter och 1800 liter mjöl. Och man har 30 lastbilar och 4 möbelbussar för att transportera ryggsäckar och kläder från start till mål. Dessutom har man fått förstärka söndagståget från Malung till Sälen så att det nu dras av 3 lok. Men så är det också 1300 åkare som ska forslas till startplatsen. Personalen har ökat med 40% så att man på söndag har omkring 1500 personer i direkt arbete med Vasaloppet. Nu ska man ju heller inte glömma apelsiner och citroner. Man skalar 20 000 apelsiner och pressar 10 000 citroner. Ett arbete som fördelas i de olika socknar som har direkt anknytning till Vasaloppet. I början av programmet såg ni den vällande massan kilometerna efter start. I mål däremot är det ett radband av åkare som stakar under målskynket med klockstapelns välkända siluett som bakgrund. Och en av de många tusen får lagerkransen runt halsen. I resultatlistan läser man 1962 Janne Stefansson, 1963 Janne Stefansson, 1964 Janne Stefansson och 1965 Janne Stefansson. Ja, Janne, det var 4 segrar. Det ska det bli en 50 rad. Ja, det blir nog svårt i år att kunna klara av det. Du fick en allvarlig virussjukdom efter SM i Arvika. Har du kommit över den ordentligt? Ja, jag tror att jag håller på att bli bra nu. Har du varit ute och tränat någorlunda så att du vet vad du går för? Ja, idag har jag åkt ganska långt så jag tyckte att det kändes bra. Är du inte lite rädd att ge dig in på en sån lång tävling som Vasaloppet är innan du har prövat dina krafter i en tävling på någon kortare distans? Jo, det är klart. Det bästa hade varit om man fått tävla på några andra tävlingar först, men det finns ju ingen annan, så det är bara att hoppa in i. Om du inte hade vunnit 4 år tidigare och alltså har att försvara inte bara en utan flera segrar, hade du då startat i den här tävlingen? Ja, det kanske har varit ett tveksamt, men man vill ju prova nu i alla fall då. I fäders spår för framtidssegrar, en devis som lockat många. I år är de 6857. Ja, det här var allt vad vi hade att visa utav förberedelsearbetet. På söndag smäller igång alltså med start i Sälen och mål i Mora. Och då har ni chansen att i tv kunna följa tävlingen nästan från start till mål. God afton.